göra schlagerblogg! Nej, du sa det fel, din jävla borre! Ett år, Isak! Hjärtligt välkomna till en riktig jävla schlagerpodd! Så ja. Blogg! Ja, vi är inte en blogg. Nej, det är inte en blogg! Ja, alltså, vi firar ju liksom ett år typ nu. Ja, för exakt ett år sedan ish började vi podda. Vi började för att det ska bli Mello! Så idag så ska vi prata om deltävling 1 som är idag, för ni kommer se det här på lördag. Ja, vi har sagt kanske fredag förut, ja, men det är lite schema ändringar för oss, det är lämpligare bara. Ja, så det här avsnittet kommer ut på lördag och då ikväll är det första deltävlingen av Mello! Oh my god! Och precis som förra året så tänker vi att vi ska lyssna lite på låtarna, höra så här en minut av dem varje. Och så ska vi säga vad vi tycker. Ja, och så ska vi tippa vilka två går till final, vilka två går till andra chansen. Och vilka blir det hej då till. Ja. Vi tänkte att vi ska spice upp det nu eftersom att vi firar ett år allt. Och så då tänkte vi göra det med att få tillbaka någon annan vi har saknat. Och det gör vi så. Jan! Jan! Han är tillbaks! Hej Jan! Hallå! Hej! Ja, för det är så att varje deltävling nu när vi ska tippa ska vi ha en hemlig gäst och du är vår hemliga gäst. Hur känns det, John? Det känns... Känner du pressen? Nej, mest kul bara tycker jag. Ja, vad roligt! Så att få vara med för... Tredje gången. Ja, ni som följer vår podd frekventligt vet ju att John har varit med när vi har pratat om Mellovinnare och Eurovision-vinnare. Väldigt bra avsnitt, ni borde titta på dem. Ja, gör det. Och har ni sett dem igen? Se dem igen. Ja! Härligt! Spela om dem igen! Vi tänker ju inte hålla er på halsen utan de kommer direkt gå in på deltagande 1 som utspelar sig i Göteborg! Och där lyssna på de 7 bidragen och säga vad vi tycker och tror. Ja, vi tar allting ifrån den härliga Mello-appen. Och det här är ju inget samarbete för så stora har vi inte blivit än. Men jag kan ändå rekommendera att ladda ner den här appen. Där kan vi tippa och där kan vi lyssna. Och framförallt rösta. Ja! Nu gör vi reklam för er SVT. Ja, så sponsra oss, please! Först ut i deltävling 1 Göteborg är Nano! Oh! Hold on! Hold on! Vad kommer nu? Nu så kommer Chasing Rivers, som hans låt heter. Och vad kan du säga om Nano? Han var med 2017. Han var din storfavorit i året, ja. Mm. Ja. Fram tills finalen. Fram till. Det var lite så många kände. Ja. Och det var ju fortfarande många som kände att han skulle vinna. Nano var skitbra. Ja, han kom ju på en andra plats. Frågan är han ett one hit wonder? Exakt. Vi lyssnar. Det gör vi. Här kommer Chasing Rivers av Nano. Vad säger du, John? Ja, alltså jag kan ju bara erkänna att i och med att Hold On var så himla bra låt för 2 år sedan så har man ju haft någon slags förväntningar på att nu när han är igen att hålla samma nivå. Och jag skulle nog säga att han gör det. Alltså det, nu hör vi ju bara en väldigt kort bit av låten, men jag skulle nog säga att det här kan vara Hold On 2.0 lite grann. Så att, Jag är positiv. Det är med väldigt mycket Sam Smith-vibbar det här. Jag kände lite som den här I'm too good at saying goodbye. Det var verkligen den tonat av de här dramatiska pianot. Jag älskar dramatiska pianon. Ja. Jag är positiv. Ja. Jag hoppas att det inte blir platt. Ja, precis. För det var ju ingen liksom, uppgång utan den höll ju ganska dovt. Men det känns som att när den väl då kommer explodera som jag hoppas att den gör så kommer det bli jäkligt snyggt. Ja. Och den påminner ju om Hold On. Alltså det var lite samma dramatik i den. Så... Ja, det gör mig att man inte hörde själva droppen eller något. Jag är ganska glad att de säger oss med det. Annars hade jag velat ha rysningar. Annars hade jag känt på, okej, det här är en till Hold On kopia. Jag vill ha rysningar. Jag vill att det ska komma en höjning och rysningar. Rysningar och no deal, säger jag. Och sen, vad kräver den här på scen? Ja, men det kräver... Ett starkt scen. Jag tänker mig att
den kommer vara ganska lik Hold On, men att det kommer vara ljuset som liksom gör att det är ganska tomt på scenen, men att ljuset kommer göra mycket. Så, ja, någon mix mellan det och kanske Mariette Don't Stop Believing, så färgen. Ja, men mörkt. Väldigt mycket mörkt, mystiskt. Och sen när väl det kommer igång så... Jag bara får för mig lila. För lite det som gjorde... Lila guld går bra ihop. Ja. Lite det som gjorde att Hold On blev lite så här häftigare, det var ju... När det bara sprutade. Ja, men när det var liksom leken med hur de använde ljuset lite på scenen. Och jag tror att de kommer behålla det. Jag tror också det. Men vi vet ju inte vad resten av de sex andra deltagarna är. Nej! För vem kommer härnäst? High 15 kommer härnäst. High 15? Ja! Och vilka är High 15? Jo, jag har kollat upp det här lite grann. För att ha lite koll. Och det är, om jag ska rätta, det är fyra tjejer. Ja. Som alla har varit med i någon slags talangtävling. Oh. Jag vet inte om det är svenska talanger eller om det var någon annan talangtävling. Har deras talang också, hoppas vi. Ja. Och de, lite girl power också. Ja, de känns väldigt girl power. De känns som liksom moderna, häftiga tjejer. De alla är liksom i, ja men 18-20 års åldern. Mm. Jo, No Drama heter låten. Gruppen heter High 15. Ja, vi vet inte så mycket om dem. Vi testar! Vi lyssnar! Det där var en låt som ville väldigt mycket, tyckte jag. Ja, det hände jättemycket på den här en minuten. Det var typ tre låtar i en, kände jag. Yes, för det första vill jag bara säga... vad heter Margaret's Cabana? Ja, förra året. Jag fick lite Ace Wilder. Ja, också. Det kändes som att man hade mashat ihop Cabana... i My Cabana med typ Don't Worry och sen gjort en reggae-mix på det. Och jag tänkte på att deras röster var väldigt, väldigt mixade nu i den här versionen. Och jag är osäker på ifall man kan alltså de kanske kan leverera live, men jag blir lite osäker när det var så otroligt. Så här, mitt första, den kanske, de måste servera attityd på verkligen. Scen. För att hade mycket attityd. Låten kom bara vara grym om de hade tid. För det här är en låt som jag känner jag kommer nog inte lyssna på så jäkla mycket efterhand. Nej. Om de ska ha en chans måste de ha attityden för låten. Ja. För annars kommer det här floppa. Mm. För det var inte, det var ganska basic. Ja, väldigt basic. Jag blir ganska frågande till det här om det här kommer verkligen funka. För liksom i build-upen bara är det två låtar i en. Och sen när droppet kommer så blir det en tredje låt. Och då blir det så här bara... De blir lite för mycket. Ja, och jag det som... chockade mig och kanske både positivt och negativt var att det inte alls var som jag hade tänkt mig dock. Nej. Jag tänkte att det skulle vara en typisk pop-tjejgrupp. Men typ Love Generation. Ja, exakt. Mm. Och jag tycker Love Generation var väldigt bra när de körde och var med i Mello. Lite Rob. Ja, väldigt bra faktiskt. Och jag hade väntat mig att nu kommer en ny häftig tjejgrupp som liksom levererar. Och det här liksom levde inte upp till mina förväntningar, kände jag. Jag trodde inte att det skulle vara så här. Nej, jag tror inte att det var så här heller. Absolut. Men ni kan överraska oss på lördag. Eller jag menar, ni kan överraska oss i eftermiddag. Ja, precis. Det är lite förvirrat när man ska säga att det är ikväll. Men det är ikväll för oss. Det är så här, what? Vi får se vilken som är trea ut. Nästa är Victoria! Nu är jag taggad. Ja. Victoria kan jag faktiskt erkänna är en av de två som jag har som huvudfavoriter när jag bara hörde artisterna vinna. Oh. Det är Victoria och Andreas Jonsson. Ah, ja. Jag tycker båda alltid har levererat grymma låtar. Jag tycker de har en härlig attityd och de har en bra stage presence och brukar alltid se bra scennummer. Ja, jag kan erkänna att jag tror också att Victoria är en vinnarkandidat så här på förhand. Jag tror att hon har väldigt stora chanser att vinna. Hon är ute efter blod tredje gången helt. Ja. Och hennes låt i år heter Not With Me. Vi sätter igång den och lyssnar. Ja. Ja, alltså det var helt oväntat allt hon har gjort tidigare. Alltså det här är det tredje gången gillt för henne. Måste säga, och det är liksom, här gör hon något bra. För de flesta som har varit så populära och kommit tillbaka till regeln och försöker hela tiden samma sak. Och det brukar gå sämre och sämre. Det här är risky, men jag tror att det kan gå. Bra i alla fall. Jag vill nog säga, jag har nog sett build-upen är bättre än resten av det vi hörde. Ja, starten. Build-upen var lite som att hon gjorde lite av en Hello Adele.
Jag blev tänka på Molly Sandéns Why Am I Crying? Ja, och Isas I Will Wait. Ja, lite den stilen. Men jag, alltså hon har så fantastiskt bra röst. Jag tycker det är roligt att hon sjunger något helt annat. För jag kommer ihåg, vi sa det i avsnittet när vi pratade om artisterna, när vi reagerade på det, att hon har sjungit väldigt såhär, men liksom att nu går hon djupare. Ja, och det, jag kände direkt första tonen, det var såhär, motion. Ja, ja, nice. Så... Vi tror på dig. Ja, eller... Du. Ja, du tror också, eller? Mm. Nu känner jag, men kul att hon liksom vänder helt och gör något helt annat. Ja. Det gör att vi går över redan till bidrag nummer 4, som är... Ja, vad heter ni? Vänta, ni heter... Siana featuring Aniston Demina och låten heter Mina bränder. Ja! Och hon, Siana vet jag vad det är, hon var med i Idol 2007. Nej, vänta, det här var sen, för nu så är jag helt fel igen med årtal. Rebecca och årtal. Siana vet jag vem det är, för hon var med i Idol 2017. Jag missade liksom. Rebecca, du vill tro att du är 10 år yngre. Jag vet, alltså jag har väldigt svårt att acceptera vilket år det är, känner jag. 2017 var hon med i Idol. Hon kom precis till fredagsfinalen men var den första att åka ut. Och jag vill minnas att hon rappade bland annat, att hon både sjöng och rappade. Och han har jag för mig att jag har läst att han är någon slags DJ... Youtube tror jag också kanske att han hållit på med. Det är i alla fall en slags klosch där mellan de två. Låta lite Mina bränder och ja. Svenskt, det är kul. Ja, det känns som att det kommer vara lite rap. Ja. Mm, vi förväntar oss rap nu. Lite ghetto. Vi får hoppas att det är bra också. In the hood. Kör! Ja! Vi är väl ganska såhär... Vi är lite skeptiska, skulle man kunna säga. Men jag känner liksom att oj, jag är ganska trött på er låtar. För Samir och Victor har använt oj, ganska mycket i sina låtar. Överlag, svensk... Kom med något nytt, kom igen. Ja. Du behöver inte en hockeyklackens oj. Nej. Jag får nog med den när jag kollar sport. Oj. Vi har så noga sport så vi vill aldrig höra det alls. Nej, men liksom... det känns som Moncho förra året, tycker jag. Ja, men det där är ju verkligen... Jag sa ju det klassiska, det är alltid... Inte alltid, men oftast är det med någon sån här rapplåt eller så här partylåt på svenska. Som bara, vi ska vara så coola, vi ska vara hippa, vi ska vara fräscha. Jag får ju också den känslan av att det skulle kunna vara Moncho och Samir Viktig och något tillsammans. Ja, det är liksom, och Jalla dansa svava som var med 2003. Ja. Det är jättemånga låtar de påminner om. Den känns inte så fräsch och ny. Samtidigt är det ganska 2007. Ja, ganska 2007. Samtidigt kan det vara skönt att det är inte bara låtar man tycker om. Ja, nej, det kan ju bli jobbigt också. Ja, precis. Det är någon som ska åka ut. Känns som att den hänger väl ganska löst hittills. Av det vi har hört, ja. Och hur många är det som ska åka ut? Det är tre. Det är tre som åker ut, två som går vidare till finalen, två som går vidare till andra chansen. Ja. Jag känns som att det här är en botten tre, tyvärr. Ja. Men vi har ett annat känt ansikte som är tillbaka nu och det är Arja Saijonmaa! Bort över havet! Slagerdivo! Årets första! Yes! Om vi inte ska börja kalla det Victoria det snart, men något år till. Ja, något år till. Arja Saijonmaa är med för tredje gången och hennes låt heter Mina fyra årstider. Ja, Mina fyra årstider heter låten. Det är inte... Det känns som det är ganska många som är bekanta med hennes låt Högt över havet. Ja. Mot land. Ja, 1987. Riktig jävla slagdänga. Ja, verkligen. Klassiker. Och sen så var hon ju med 2005 också med Vad du än trodde så trodde du fel. Ja. Ja. Hon var ju också med, senast jag såg henne i Melodifestivalsammanhang var det 2016. När de gjorde en liten... som en mellanakt där de skrev om Rädda Schlagerdiva. Just det. Ja, men hon var även med 2000 när det var massa artister som var programledare. Ja. För väldigt, så hon är ju bekant i schlagerkretsen. Men är hon utdaterad, är frågan. Jag hoppas på min lilla schlagerdiva här. Jag gör också det. Vi lyssnar. Vi lyssnar och hoppas. Alltså vad mysigt! Jag har en kort fråga. Vilka älskar den här låten? Ja, men jättebra.
jättemycket. Vilka tror att det här går vidare? Tyvärr inte. Alltså, den har, alltså, allting talar för att den ska komma sist. Ja, det är det här. Men det här är vad jag ville ha. Här har vi en schlagerdiva. Ja. Som står för sina rötter. Och ja. Det var bara mys, mys, ja. Och sen liksom, och så, liksom galopperade den igång. Och det var liksom så häftigt. Men det som man skulle rida över myrarna. Jag blev förvånad, men jag tyckte ändå det är kul att den håller klassisk mello. Ja, men verkligen. Att det bara är det här moderna. Den är bättre än förra låten. Ja, alltså den är absolut inte sämst. Nej, nej, nej. Men det känns som att är man inte slager nörd äldre än oss, och så tror jag inte man uppskattar den här låten. Det känns som att folk i vår ålder och yngre kommer tycka att den här är... Ja, pisspaus kommer det vara. Ja, pant, eller? Ja, ja, precis som... Men vi är glada. Ja, alltså jag är jättenöjd. Alltså, jag tänker ikväll ska vi sitta armkrok och gunga med. Mm. Och bara njuta. Ni får skicka den vart ni vill. För oss är den älskvärd. Ja. Går vi se här. Vilka som är på tur. Ja, nu är det bara två kvar. Spännande. Men nu kommer... Mohombi med låten Hello! From the hello. Vi säger hello till dig, jag är inte riktigt bekant med dig, så det är kul att lära dig. Jo, men jag vet lite vem Mohombi är, eller hur? Hört två låtar, Coconut Tree. Ja, är det han som gör Coconut Tree? Ja. Och sen var det den där andra som jag känner igen, vad heter den? Bumpy Ride. Du ska kunna be Bumpy Ride där. Ja, och sen... Har han faktiskt varit med i Melodifestivalen förut? Ja. 2005, då var han med i en grupp som hette Group Avalon. Och låten hette Big Up. Och den var väldigt hiphoppig. Big Up, Big Up, Boom, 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 Big Up, Big Up. Jag hade bara glömt dig. Ja, hey, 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 så han... bekanta sig med dig. Ja, så han liksom är ju ny som soloartist. Ja. Och det känns som att han från Big Up 2005 så han... ändå gått ifrån den här väldigt boop, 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 till att liksom bli ganska modern med Coconut Tree och de där. Så det känns som att han hade ändrat stil sedan dess. Så ja, jag vet inte riktigt vad jag har väntat mig. Nej, vi testar. Ja. Vi lyssnar på Hello! Ja! Ja! Vad säger ni? Ja! Positivt överraskad ändå. Inte bra, inte dålig. Eller den är nog mer bra än dålig, menar jag. Ja. Bra, men inte wow. Men... Nej, ingen wow, men wow. Helt okej. Okay. Bra för festlåt. Alltså, jag hade vänt mig en liksom party, liksom, nu blir det partaj, men lugnare, men ändå liksom, lite roligare att det var det. Ja, men det var lite lugnare. Men... Jag vet inte om jag tyckte nästan var lite på det för chill. Ja, jag tyckte också det var lite, alltså, lite tråkig. Alltså, för det var inte hello, basic, den kändes hello, inte basic, men det var ändå basic. Jag vet inte hur man ska beskriva det. Hello. Alltså jag tyckte den var lite enfald. Det var som typ en kan man säga det? Ryggfilé på budget. Ja, så skulle man säga. Ja, men jag tror vad du menar. Alltså ett dyrt kött som man säljer billigt. Ja. Nej. Nej, men alltså, nej, det är som en sån här, det känns som en sån här lite Ica basic. Man köper budgetvarianten. De har gjort en ansträngning att få det att se fräschare ut. Ja, men det är det jag menar. Alltså, om man tänker när man går och handlar så har man inte, råd med det här dyraste, så man tar budgetvarianten. Ja, nej, men alltså helt okej. Okay. Lite tråkig. Du är ändå mer positiv. Ja, det verkar ju som det. Att jag, som sagt, jag vet, min partylåt får inte en partylåt. Men ändå liksom positivt överraskad över det. Jag kände så här, för jag gillar det här. Jag känner redan nu så här, när jag hörde den så var det så här, helt okej. Okay. Och så ju mer vi pratar om den, desto blir galare. Så jag ska sluta prata la la la. Jag vill på lördag. Vi går vidare. Sista låten är här. Och det är, det kan jag i huvudet om du tittar, det är Anna Bergendahl med låten Ashes to Ashes. En gammal god vinnare från 2010. Ja. Sveriges enda icke-finalist sen de införde deltävlingarna i Eurovision. Och jag måste säga, jag har, alltså
är det någon jag hoppas på i år så är det faktiskt Anna Bergendahl. En revansch. En revansch, för det krävs, alltså, för hon, det, hon har blivit lite för shamed, känner jag. Och lite med så här liksom att, åh, varför vann du, vi kommer inte vidare. Alltså, det känns som att hon har väldigt dåligt liksom, finns, rykte. Ja, det finns andra länder som inte kvalificerar sig flera år med bra låtar. Exakt. Nora John från Finland till exempel kom inte vidare. Mm. En fantastisk låt. Ja, men bara en av många. Många. Och... ja, och... den är inte dålig. Jag tycker, jag blir arg när folk bara, den är så jäkla dålig. Den var kanske inte den mest originella, men den, hon var fan bra på scenen. Ja, och hon slog igenom 2008 när hon var med i Idol, hon kom på femte plats. Och hon har en fantastisk röst. Mm. Så jag kan ju tycka att den här låten var lite för dålig för henne. Hon skulle kunna göra ännu bättre låtar. Och det är det jag hoppas hon gör. Men jag vill stå fast för att hon var värdig vinnare 2010. Mm. För även om låten kanske var lite för enkel för henne, så hon kunde leverera den. Hon hade en presence. Ja, och absolut. Jag skulle inte skicka någon annan, även om det fanns någon jag skulle gilla mer. Jag tyckte hon gjorde det jobb hon skulle göra i Eurovision. Ja. Sen gick det inte hem. Mm. Nu vill jag att hon ska ha blod. Ja, jag vill också det. Och jag hoppas jättemycket. Det känns som att jag hoppas för mycket. Jag hoppas inte bli besviken. Men vi lyssnar. Ashes to Ashes med Anna Bergendahl. Ja, alltså jag känner direkt så här. Alltså 2010 känns hon som en liten flicka och nu har hon mognat till en vuxen kvinna. Alltså, vad är det konstigt sagt? Jag vet inte, men jag tror ni fattar vad jag menar. Alltså, hon har mognat i sin musik, hon har liksom hittat sin grej. Och du, alltså, hon känns som en... som en svensk Amy McDonald, för du nämnde Amy McDonald. Ja, jag med. Hon känns som en svensk Amy McDonald. Jag tror att den här, jag tror inte det här är ett vinnarmaterial faktiskt. Nej. Jag tycker att hon gör vad hon förtjänar, en bra låt. Jag hoppas att hon tar sig bra. Jag tror inte det var vinnare för mig, för det här var väldigt mycket Amy McDonald. Jag älskar Amy McDonald. Det här var basic. Nej! Jo, men alltså, just för att det liknar så mycket Amy McDonald. Alltså, men det här var inget speciellt. McDonald är inte basic. Jag kommer slåss med dig om du säger att det är. Nej, men det här var inget speciellt liksom. Det var inget... Jo, men jag tycker det är speciellt. Jag tycker bara inte det är speciellt nog. Jag blev jättepositivt överraskad. Jag tycker det är ett step up från hennes senaste bidrag i alla fall. Alltså, jag kommer trolla bort dig snart. Jag gillar den här mer än den andra. Alla får ha sina åsikter. Du tycker inte att den här är bättre än This Is My Life? Jag vet inte. Nej, det är svårt att veta, men jag har inte hört om det. Jag tycker att det är bra att jag tycker att det är lite... Jag med, men alltså, jag tyckte att den här var lite coolare. Jag tycker att hennes röst kommer fram på ett helt annat sätt. Ja, det har jag. Och så... This Is My Life hade jag inte hört liknande förut. Och här har jag lite ganska mycket Amy McDonald. Nu älskar jag Amy McDonald och jag tycker inte den är en allt för mycket kopia. Så jag tycker den är bra. Tycker jag den är bra nog att vinna? Det tycker jag This Is My Life var. Sen var kanske 2010 inte lika bra år. Vi vet inte hur resten av låten låter. Nej, men precis. När jag ser att någon är vinnare kan man ju absolut inte göra nu. Men jag tycker att det är ett step up. Och jag tror att hon kan få en revansch i att liksom få tillbaka sitt. Åh, du är en duktig artist, du är bra. Du är inte en change. Det håller jag med. Kul med att hon kommer med någon helt annan låt än sist. Ja. Okej, nu har vi lyssnat på alla sju bidrag. Och jag måste ändå säga att jag är positiv. Alltså, jag är positiv. Jag är positiv också. Får man hoppas att det håller sig på scen. Kan bli lite av en mjölkfest om det inte händer allt för mycket i mellanakten och sånt. Jag kände att vissa, det började väldigt starkt med olika låtar och sen blev det lite mer samma tempo. Mm. Mm. Och även om jag tyckte låtarna var bra, som en kväll om jag är lite halvtrött så kommer jag nog dega bort. Ja. Låtarna i sig var bra, de kommer jag nog lyssna på flera av dem. Och jag tänker att vi tar ett varv. Vilka två tror du, Isak, går till andra chansen? De jag tror går till andra chansen är de två sista låtarna. Mm. Så... nu håller jag på att säga Arya Saijonmaa, men hon går till andra chansen i mitt hjärta. Hon går till final i mitt hjärta. Men Mohombi och Anna Bergendahl låtar tyckte jag var väldigt bra. Bara att de kanske inte hade den där sista knycken. Mm. Men de har dock en väldigt bra placering att starta i. Mm. Så det kan lyfta dem till finalen. Ja. Om jag får skydda mig så. Jag tror att de kommer i andra chansen. Mm. Men i startordningen kan ju att de kommer till finalen. Ja, nu är jag med. Så jag är okej med det. Jag är ganska säker på att min topp 4 kommer gå vidare. Ja, tänker lika. Okej, vilka tror du går till andra chansen?
de jag tror tar sig till andra chansen är faktiskt Arya Saijonmaa. Du tror det? Ja, jag tror det. Hon överraskar mig och jag har nästan hoppats lite på det innan jag hörde hennes låt. Ja. Liksom, slager Eva, kom igen. Ja. Och andra är, som Isak också, Anna Bergendahl. Ja. Sista låten. Ja. Jag är ganska säker på att Anna Bergendahl kommer gå till andra chansen. Och sen vd lite, innan vi hade lyssnat så trodde jag på High 15. Men jag tror inte riktigt på dem längre. Så jag får nog också säga Mohombi. Jag tror han har en modern låt och ja, men inte min favorit, ja. Men det känns som att han kan gå hem. Och då tänker jag att vi går andra varvet och då säger du vilka du går till final. Ja, alltså mina två finalister tycker jag är ganska glasklara. Ja. Det är Nano och Victoria. Jag tror att de två kommer grabba finalplatserna. Mm. Och ni kan ju bara säga om ni håller med eller inte. Jag håller definitivt. Jag håller helt med. Ja. Vi är överens om att Nano och Victoria känns ganska klara. Ja. Och om det är något som petar ner dem så tror jag att det är Anna Bergendahl eller Mohombi på grund av startplaceringarna. Ja, jag tror att Anna skulle kunna knycka. Men det känns som att Nano och Victoria sitter ganska säkert. På det kan vi tacka dig John för ditt engagemang och ditt deltagande i denna avsnitt. Ja, tack så jättemycket. Och det enda vi kan göra nu är... trolla bort här. Ja! För nu har vi fått nog av den här deltagaren. Nej, det har vi inte fått. Den är inte färdig. Nej. Så nu ikväll så ska vi titta på deltävlingen. Skriv gärna här under vilka ni vill och tror ska gå vidare. Och så ses vi igen på måndag. Och då kommer vi snacka. Gick det rätt? Gick det fel? Vad tyckte vi om låtarna när vi fick se dem live? Ja, och vad tyckte vi om programledarna? För de har vi inte nämnt alls här. Alla. Ja, alla fyra, det är ju... Vi är lite skeptiska kan vi erkänna. Men who knows, det kanske blir skitbra. Vi får se, vi summerar det på måndag. Ta hand om er och nu går vi!